Den här filmen handlar om hur ni kan jobba med likabehandling i er förening. Vi kommer att prata om vad likabehandling egentligen är, skäl till varför föreningar bör jobba med det och hur ni kan komma igång med ert likabehandlingsarbete. I slutet av filmen bjuder vi på ett antal exempel på hur andra Sver och föreningar har gjort för att fler ska kunna vara med och drivas i föreningen. Del 1 Vad menas med lika behandling egentligen? Vi insåg att vi alla var väldigt olika i vår förening. Vissa har spelat jättelänge, andra har precis börjat spela. Vissa vill sitta upp hela natten och spela, men att andra inte kan eller vill göra det. För oss innebär lika behandlingsarbete att vi inser att alla är olika och alla behöver olika saker för att få en fin spelupplevelse. För oss är lika behandling att alla ska få vara med på sina villkor och oavsett var en kommer ifrån. För oss innebär det att alla ska kunna känna sig välkomna på lika villkor. Oavsett vem man är ska man kunna trivas och vistas i vår förening och utan att den egna närvaron ifrågasätts. Liga behandling börjar med att inse att alla är olika och har olika behov. På vilka sätt vi är olika och vilka olika behov vi har syns ibland på oss, men för det mesta syns det inte. Det är lätt hänt att en utgår ifrån sig själv och tror att alla har samma behov som en själv. Men så är det oftast inte. Medan någon behöver ha information i skriven format för att bäst kunna ta till sig den, behöver någon annan få information myntlig. Några känner sig inbjudna av föreningens event med endast vita spelledare, andra inte alls. Några känner sig bekväma med att delta i privata samtal under fikat. Andra avstår från att berätta något privat eftersom det då skulle bli tydligt att de på något sätt avviker från de andra. Likabehandling är ett koncept som baseras på att alla människor ska ha lika rättigheter och möjligheter. Det betyder inte att alla ska eller bör behandlas lika. Utan det betyder att alla ska behandlas likvärdigt och utifrån vars och ens förutsättningar och behov. Till exempel. Om det i föreningen finns en person som inte kan ta sig till mötena själv kan föreningen överväga att alltid hämta upp personen eller betala taxin så att den kan komma till mötena. Det innebär dock inte att alla i föreningen därför har rätt till att åka taxi till mötena eller kan kräva att bli upphämtade.